Åh, oh, shit, förlåt Gustav, fick du på dig? Ja, oh, tack. Bara lite. Förlåt, tack. Jag går och tog bort det bara. Ja, förlåt. Hej. Hej. Oj, vad har hänt? Nej, jag spiller bara ut mitt kaffe lite. Klant. Oj, förlåt, tror du att det blir en fläck? Nej, det är lugnt. Hej. Tja. Vad har du gjort då? Nej, inget speciellt. Jag har typ varit hemma. Och sen skulle jag åka och grilla med Alva då, men så ja. Var ju ni här. Oj då, så vi går för dem. Ja. Vad har ni käkat då? En chokladboll och kaffe bara. Bara te, som du kanske ser. Var det gott? Ja, om man gillar rött te. Men du kanske gör det. Nej, alltså helt ärligt så är det ganska dålig koll. Det är morsan har såna påsar hemma typ. Ja, jag ska gå och beställa. Vill ni ha något? Nej, det är bra, tack. Vad är det? Va? Vad håller du på med? Varför är du så otrevlig? Jag vill inte. Okej, men jag gillar inte honom. Har du glömt vad han har gjort mot dig? Nej, men han försöker. Visst. Du kan väl ge honom en chans i alla fall. Snälla Gustav, det här är viktigt för mig. Ja, jag tog något speciellt här nu. Vad tog du? Roi någonting. Rooibos. Det är rött. Det är det som jag dricker. Mm, speciellt.